Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Tommy och Björn. Dagens film är George A. Romeros Dawn of the Dead. Filmen i korthet. en zombiesjuka har brutit ut och samhället håller snabbt på att förfalla. En liten grupp överlevare, teknikern Fran, piloten Steven och poliserna Peter och Roger flyr Philadelphia via helikopter till en övergiven galleria och försöker där klara sig genom katastrofen. Nej, men det är bra summerat. Det är ju liksom intressant hur allting börjar där. Dels kaoset på den där filmstationen. Eller vad heter det? Vad är det man ska kalla det? Nyhetsstationen där de liksom blir som ett enda kaos. De försöker lösa hur de ska berätta om allting. Och så sedan så bryter ju allting löst när de ska rymma därifrån. Allt från galna poliser som är liksom lite smått rasistiska och allt. Smått. Ja. Figure of speech. Ja, det är väldigt effektiv inledning på filmen. Man hoppar liksom rakt in i handlingen genom det här kaoset på stationen liksom, för att det är ju de arbetar med nyheter och det är mitt i en kris, så då genom allt skrikande och hur de för sig liksom, att det etablerar väldigt snabbt vad som är på gång och vad som håller på att hända. Man har bra koll liksom. Nej, men jag tänker de klarar ju sig ganska länge där på det här köpcentret. Liksom ända tills det här biker-tjuvgänget börjar komma. Det är då som det märks ju bristerna i att de skulle ha typ fixat deras försvar lite bättre. Men det är väl kanske svårt att veta liksom. Ja, de bygger ju upp ett att de blockerar ingångarna till gallerien med lastbilar. Något som zombierna inte kan ta sig igenom. Men då har man liksom inte tänkt på det. Det som ofta är temat i zombiefilmer, att det egentliga hotet är inte zombies utan det är människornas liksom desperation och vilja att skada varandra även i en kris. Men Peter hade ju tänkt på det. Han nämnde ju det medan de höll på också, att det är inte bara dem vi behöver se upp för. Nämner just rövare då, och vad händer då? Naturligtvis kommer ett rövarband då. De klarade sig i några månader i alla fall. Hon hette kvinnan, var Fran eller vad hette hon? Hon var ju gravid och man fick ju se hennes mage liksom till slut växa sig större mot slutet av filmen. Så det hade ju gått några månader i alla fall. Så de fick leva rövare själva in i köpcentret. Göra som de ville typ. Ja, jag skulle gissa att filmen utspelas över ungefär ett halvår. Och man ser också de här sista scenerna att det är ju lite snö på taket. Lite svårt att sätta fingret när filmen väl börjar utspela sig. För det blir ju väldigt kaos där i början. Allt man vet är att folk bråkar och inte kan komma överens om vad de ska göra. Men mest av scenerna där de väl flyr så är det ju nattid, så det är ju svårt att avgöra. Ja, men är det mitten av våren eller är det sommar eller vad är det? Jag tänkte mer när de är ute på landsbygden så då ser man ju träd och så. Men det var inget jag tänkte på så liksom, vad är det för årstid? Men att det är något som är tydligt vid slutet då. Gräset var ju ganska gult och grått, så det kan inte vara ett riktigt sommar heller. Kan ni tänka mig att det kanske var vår där i början av filmen? Men de sa att hon var 3 månader gravid då också. Så 6 månader. När blir det snöigt runt Philadelphia området liksom? Är det november, december? Någonting sånt.
Svårt att säga. Svårt att veta när vi inte bor där. Mm. Vi kan ju i varje fall utesluta att de hade varit där flera veckor. Så mycket vet vi definitivt. Det var åtminstone 3 nätter. Ja. Minstone. Så långt vi kan säga. Nej, men de levde ju ett ganska bra liv där med tanke på att de hade ju mer eller mindre allting det de behövde i det där köpcentret. Så hade det inte varit för det här rövarbandet så hade de liksom säkert kunnat klara sig i typ något år eller kanske längre. Ja. Om de hade planerat ordentligt hade de säkert kunnat överleva där ett par år. Eftersom de var väl allt ifrån 4 pers ner till 3. Och möjligtvis med ett barn så hade de ju säkert upp till 4 igen. Men det är ju inte fulla vuxna. Så att de hade kunnat klara sig väldigt länge om de hade planerat rätt. Som de också nämnde i filmens gång. Det var väldigt påtympligt att det fanns allt möjligt. Det de behövde. Från verktyg till material till mat till böcker, filmer. Eller en sak vi också tänkte på under filmens gång. Varför tog de, när de tog med sig tv-apparater och annan elektronik, varför tog de inte med sig typ filmer och liknande? Kom vi också, vi funderade på det och sen så märkte vi att men det kanske inte fanns lätta format av filmer just när den här filmen utspelar sig. Nej, men det var väl ganska nyligen som typ väsen när det kommer till och då kanske inte fanns liksom riktigt lika många filmer som var inspelade. Mm. Och det kanske var just i början där och då kanske det var mest den rikaste procenten som hade råd att skaffa en VCR. Med tanke på att det var väl inte förrän under 80-talet och sånt där som de började bli lite billigare, men de var väl kanske fortfarande dyr då, ska jag gissa. Jag ska inte räkna 100 på att jag har rätt, men det är min gissning i alla fall. Mm. Däromkring i varje fall. Googlade lite fram i slutet av filmen när VHSen generellt kom ut och tror att jag läste att det var 76 eller 77 det kom ut i Japan och sen kom ut året efter till amerikanska marknaden. Men som Göran säger, det hade säkert varit svindyra apparater för den tiden och det var väl kanske inte så särskilt vanligt att det kom ut till alla butiker. Ja, filmen är från 78 så. Mm. Och jag ska säga det att de hade ju faktiskt tagit med sig en bandspelarutrustning till den här lägenheten och byggde upp i den här lagerlokalen. Mm. Så det kunde man ju se. Sen maskin för musik och annat. De hade ju skivspelare och allting. Ja, i den här lilla lagerlokalen de hade i princip gjort om till en liten lägenhet så hade de ju gjort det ganska fint. Tanke på att de hade ju tillgång till allt möjligt i den här gallerian. Nej, men i övrigt så tycker jag att det är riktigt stiligt hur de har gjort när det kommer till allt kostymarbete, när det kommer till alla zombies och hur de ser ut och allting. Jag tyckte det kändes lite skumt att insatsstyrkan, polisen där, sprang runt bara i en blå overaller typ. Mm. Men utöver det så... Jag har inte så bra koll på hur SWAT-utrustning såg ut på den tiden. Men Nej, men jag skrev också ner det här att zombiesminket, de har väldigt grå hud. Det är väldigt överdrivet. Mm. Likaså blodet är väldigt klarrött, väldigt målarfärg. Och det var ju faktiskt ett medvetet val av regissören för att han tyckte att det fick en mera känslan av att vara lite som en tecknad serie. Det var lite stilmässigt och lite mer fantasifullt. Ja, om det var på flit och göra det lite mer cartoon-ish så kan jag ju förstå. Spelar också in lite humor i vissa delar av filmen så kan jag ju förstå från det perspektivet. Men annars, det var en scen där blodet var extremt ljust, nästan neonrött, så vi ifrågasatte scenen. Just, ja. Blodet i övrigt, ja. Det anmärktes ju att det var ju inte den seriösaste bloduppsättningen om man säger så.
Ja, det är ju en film med en del humor och så. Det är det ju. Mm. Just av att det är ju inte bara en thriller liksom, utan det är ju faktiskt också lite satir på konsumtionssamhället och annat. Så ja, visst. Ja, vi har ju typ också den här melodin som den har ju satt ett spår på min hjärna just nu. Så vad fan var den hette? The Gonk. En väldigt cirkustemad låt som spelas några gånger genom filmen. Mhm. Bara för att göra narr ut av hela situationen, skulle jag påstå. Ja, men visst. Det var ju också ett intressant val av musik i den här filmen. Men det blev ju liksom en blandning mellan thriller och komik i det hela. Ja, det är en del allvarliga scener som sen löses av mer komiska grejer. Så där. Rent skådespelsmässigt så tycker jag det är intressant att se zombieskådisarna, hur de ska liksom kliva runt och stappla. Och de utför ju en del stuntgrejer där de i sin klumpighet ramlar över kanter och faller ner i fontäner och allt vad de gör. Alltså relativt utmanande grejer. Jag tänker det är ju en process i det också. Bästa zombiegången i filmen där också är en av mina favoritzombiesar i alla zombiefilmer, tror jag. När Flyboy blir en zombie. Nu är han stapplar runt som går liksom på sidan utan foten och verkligen stelnar upp och... Ja, just det. Han har ju en ganska allvarlig likstelhet där, för han är nydöd. Och än hur han stapplar sig vidare upp till resten av folket, så höll han ju fortfarande kvar revolvern på något sätt i fingret. Så han stapplade omkring med revolvern, flejlande fram och tillbaka. Han hade ju typ låst sig som en krok eller någonting som revolvern hade fastnat i. Precis. En väldigt klassisk film där. Ja, trendsättande på många sätt. Musikmässigt så har vi ju Dario Argentos paradband Goblin, sin elektroniska musik. Och ja, som sagt den här lite typisk hissmusik. Ja, men också lite tidstypisk 70-talsorkester med dramatiska scener då. Vad det gäller specialeffekter så tänkte jag på skottlossningen. De har ju ett litet galleri av speciella liksom skottljudeffekter där som återanvänds. Och det är ju ett enstaka pang för pistoler. Det här 3-skottssekvensen för automatvapnen och den här ricochet-ljudet när de missar liksom. Det märks att de återanvänds, om man säger så. Löjligt så med tanke på retroaktivt hur man kollar tillbaka på det. Det känns ju som du säger, de använder samma ljudeffekt på ett, speciellt i ett rum som ska vara ganska mycket eko i och höra samma ljud på olika platser. Det var lite skevt. Ja, det är väldigt tydligt att det är något som har lagts på så här i efterproduktion liksom. Jag måste ju säga också att de här insatsstyrke poliserna vi hade med oss här, Roger och Peter. Jag skulle vilja påstå att hela deras crew som är med i början och de själva också, de verkar inte ha så väldigt mycket så här uppmärksamhet runt omkring sig när de gör någonting överhuvudtaget. För det var ju väldigt många gånger då de blev påsmugna av zombies och inte haja vad som hände typ större delen av tiden. Ja, de om några borde i varje fall vara medvetna att runt varje hörn kan det vara fara. Annat om man är civilen som Flyboy som kanske inte har den erfarenheten, kan man ju förstå att han kan bli påkommen väldigt fort. Men de som ska i princip vara, om vi säger nästan riot-polis, borde ha lite bättre för sig. Nej, det var många tillfällen jag kände att
folk i den här filmen bara var korkade bara för att vara korkade. Korkade för storyns skull. Då kan man ju också argumentera att det är ett fenomen i kris. Att människor i grupp är väldigt dumma djur. Så liksom att deras småttstyrkans disciplin blir helt urholkad så fort det blir kaos. Liksom. Det kan ligga närmare verkligheten än man tror. Det kan ju faktiskt vara korrekt. Speciellt i kris. Och speciellt sedan när de har i princip varit isolerade från den riktiga omvärlden och bara varit med varandra i samma nästan slutna cell, om man får säga så. Över tid så tappar man ju förståndet om man lever dag in och dag ut på samma sätt. Men det var ju också liknande i början. I och för sig så hade det ju varit utegångsförbud, i varje fall en period där i början av filmen. Så det har ju säkert satt in i alla personer att nu är det kris och någonting riktigt illa är på gång, så ingen är riktigt sig lik innan krisen började. Ja, en sak som nämns där i början är ju hur, för att hantera krisen, att staten bestämmer att folk ska överge sina skydd och söka sig till liksom centrala enheter i städerna där liksom allting ska kontrolleras. Jag tänker, försök att säga det till amerikaner i kris. Liksom. Det faktum att man sen har det här som spårar ur med poliserna, det är inte alls överraskande. Jo, men precis. De fortsätter ju sända ut meddelanden till allmänheten att, som tidigare benämnt, överge era hem och för er till en plats där de kan se över er för att bo hemma. Än hur säkert man tror det är, så är det fara för er. Så att alla ska som sagt in till betrollade områden, om jag förstod det rätt. Ungefär som i början av filmen, att de blev i princip hasade in till ett hotell eller vad det var för någonting. Du sa ju typ ett hotell, men... Nej, det var som lägenheter. För typ ett invandrarsamhälle. Och krisen satt ju i att de vägrade att lämna ifrån sig sina döda. Ja, men visst. För de hade gömt sina släktingar, sina zombiesläktingar i källaren. Just det. Orden var ju att överlämna dem till nationalgardet för att destrueras då. Helt oacceptabelt för dem. En av karaktärerna benämnde, de hade fortfarande respekt för de döda. Tycker dock att det ska finnas en gräns där någonstans. När mormor börjar tugga på grannen och grejer, så tycker jag att nu kanske vi inte borde ha kvar hon här. Definitivt, de borde tänka på varje fall. För det har lite negativa konsekvenser till ditt sociala välmående. Ja, de försökte i alla fall. De hade ju stoppat några av dem i sovsäckar eller vad, så att de bara låg och vred på sig. Många sådana små detaljer i filmen som jag tänker på, liksom, att det är väldigt väl genomtänkt. Liksom, hur skulle de här människorna hantera den här krisen? Ja, hur hanterar de sina döda? Ja, men lägg dem i den här påsen och dra åt liksom. Kan man ju jämföra med hur den här gruppen de ser ifrån helikoptern som så gott som har startat ett jaktparty typ. Med både poliser, militärer och civila militia människor nästan, som går runt och liksom bara dricker öl och zombie där, skjut dem i huvudet typ. Jag tror Peter nämnde någonting med stil att de här rednecks måste ju nästan trivas i de här omständigheterna. Ute och dricka kaffe, ute i friskluften och träningsskjuter och är med militären och bara ha sig. Litet samhälle där, rigga upp några truckar och kaffe och så väntar de på att någon zombies kommer över ett fält. Så liksom, en härlig lördag. Fundera på vad är det som skulle kunna gjorts bättre och övriga tankar. Den var så pass tidig så tycker jag ändå att zombie-makeupen och det var väldigt bra. Och de detaljer de faktiskt hade med i filmen var bra för sin tid också. Men det skulle ju kunnat varit lite bättre med liksom hur sådana specialeffekter görs nu för tiden. Liksom jag föredrar, liksom jag tänker fortfarande på vissa scener ifrån remaken från 2004.
Men som sagt, det är en väldigt klassisk film. Den har påverkat väldigt mycket inom cinema genom åren. Och popkulturen överhuvudtaget med just zombies och överleva i köpcenter. Ja, många spel har tagit inspiration från den här filmen. Först kom på tanke är vi ju som Dead Rising och Left 4 Dead kom ju väldigt snabbt till tanke. Om vissa delar av filmen så känner man igen sig. Ja, men det här känns lite som Left 4 Dead. Det här känns lite som Dead Rising. Ja, så det har ju verkligen... Ja, verkligen haft en impact. Absolut. Ja, det var ju riktiga grisinälvor där i den där scenen. Just det. Och så de gjorde det på den tiden, ja. Ja, det är bara praktiska effekter. Det är smink och det är tuber för fejkblod och det är rått kött. Så ja. Allt är mysiga. Stackars aktörer som måste ta i det och hålla i det. Ja, det vill jag påstå. Ja. Aktörerna som åt på vilka props de än höll i. Så ja, Jag har för mig att det har gjorts med olika såna här fake-grejer. Så liksom det som de verkligen tuggar på är någonting annat. Men i vissa fall så gör de det. Jag tror att i Day of the Dead så är bland annat kycklinglever och annat som de måste hantera. Just det. Så att, ja. Jag har minne utav typ fårinälvor eller någonting också som de har använt. Ja, det finns definitivt någon risk för sjukdomar vid dessa scener, om man säger så. Jag tror inte de fick så värst bra betalt för den heller. Nej, men övriga tankar så... Romero hade faktiskt ett alternativt slut uttänkt. Okej. Och det är ju den här vändningen när Peter står där lutad över en låda och zombierna kommer bara närmare och närmare och han har nära Dillinger-pistolen mot huvudet. Att han ska skjuta sig och Fran kliver ur helikoptern för att göra slut på det hela med helikopterrotorn. Men det var någonting som bara höll sig till manus och istället så gjorde man det här slutet som är i filmen då. Som är en ganska rejäl vändning, om man säger så. För det ser ut att vara en ganska desperat situation. Det förklarar lite grann. För det jag förstod ju det scenen med Peter, det var ju nästan självfallet. Men just hade ju inte riktigt för mig att Fran hade några andra tankar. Mer än att jag förstod inte varför hon kollade ner efter zombiesarna som började komma efter henne. Jag trodde ju faktiskt att hon skulle flyga iväg i vilket fall som helst. Även om den här scenen med Peter hade varit annorlunda. Jag tänkte inte att den skulle bli så mörk så att även hon hade gett upp på livet. Så det var ju definitivt en annan inledning med att båda klarar sig och flyger därifrån. Och sen får man spekulera med hur de lyckades därefter. Ja, tanken är väl att hon har kollapsat mentalt efter att ha sett Stevens liksom zombie bli skjuten och sådär. Att hon har ingenting kvar, hon har ingen möjlighet att klara sig liksom. Nej, men man kan också se specialeffektslegendaren Tom Savini som en av rövarna. Den här mannen med mustaschen. Mustaschen han har haft i typ 60 år nu tror jag. Ja, visst. Aldrig rakat den eller någonting. Ja, tänk vad jobbigt att upprätthålla en särskild look. Jag hade själv håret långt i 20 år och bara det var jobbigt. Nej, men övriga tankar. Som alltid i såna här katastroffilmer så tänker jag liksom, hur klarar de av avloppet? Hur klarar de av hårtvätt? Hur klarar de av allting annat? För jag tänker att ofta i såna här zombie-situationer och annat så ska de se ut som grottmänniskor efter ett par månader. Kanske bara efter ett par veckor. Ja, visst. Nu nämns det ju i någon scen där när de har just landat helikoptern att gallerian har någon slags kärnkraft. Att elen upprätthålls via kärnkraften. Och på något vänster. Ja, visst. Jag tänker att det kanske inte hjälper med vatten ändå. Liksom. Men de har ju i alla fall fontänerna och det här. Men ja, lite sådana där grejer som jag tänker för mycket på, om man säger så. Kanske inte hjälper handlingen så mycket. Men, ja. Nej, men definitivt jag håller med dig. Jag tänkte bara generellt var en scen i helikoptern där de frågade om de fortfarande hade vatten. Och istället för att dricka det så splashade på ansiktet. Jag tänkte, extremt onödigt med tanke på vilken situation de var i.
Och sen väl, ja, när de kom till gallerian och de hade fortfarande ström, vilket är ganska långsökt i sig självt. Om vi tar den aspekten bort ifrån tankeperspektivet, då tänkte jag bara separat. Från maten de inte tog särskilt hand om. De var ju väldigt dumma och la alla lik från zombierna i en av matfryserna. Köttfryserna, någonting. Tänkte jag, väldigt onödigt, för där har de ju säkert slängt bort all den maten. För den skulle jag nog inte röra om jag var dem. Och sekundärt, ja, men hur är det med vattnet? Ja, det kanske fungerar ett par veckor, men sen måste ju vara någon som ser till så att vattnet inte stägnar, eller hur de väl tog hand om det. Med tanke på att de hade ju zombies som hade kollapsat i fontänerna och liknande. Ja, men vilken effekt kan det ha på vattnet? Bara sådana saker. Jag funderar på hur de skulle ha löst det, om de skulle ha hett typ ett förråd som var brandsäkert och sen typ tuttat eld på dem. Så att det inte skulle lukta så mycket ruttet kött. Ja. Men det är ett väldigt konstigt tänk med tanke på hur mycket mat som blev förstört. Ja, att de inte ens rensade ur frysen. liksom. Ja. Nej, men det är ändå en intressant detalj att de ens tar upp det. Mm. Att liksom, okej, nu måste vi rensa ut de här zombierna. Innan de börjar ruttna ner allt för mycket. Ja, de hade ju faktiskt tänkt steget längre än alla. Men många andra filmregissörer. Hur hade man tänkt i en sån här situation? Vissa pitholes finns det i filmen där logiken bara faller därav. Men de har ju faktiskt tänkt på ganska många saker som Johannes nämnt här. Så det har jag ju hög respekt för. Ja, fastnade lite grann för en detalj där när de höll på att lyfta bort zombieliken och grejer också som jag fastnade för. Mm-hmm. Det låg inget blod under zombiesarna som de plockade upp. Det stämmer. Eller väldigt minimalt på dem, men det var ju inte... Det var ingenting, det var ingenting på golvet. Så jag började, jaha, så har de fortfarande liksom gått runt och torkat upp allt blod runt kropparna då? Eller? Ja, för vi vet ju att det är ju jätteenkelt att få ut blod från både tyger och andra material, för det går ju bara löst, ja. Det smirar inte ut och blir fläckar. Nej. Inga problem. Ja, det stämmer det du säger, för vilken mardröm att slösa vatten på blodfläckar. Fundera på, har ni några fler övriga tankar? Ja, det var väl mest att jag tycker man kunde ha gjort mera med Fran. Att hennes roll är relativt liten om man jämför med hennes väldigt dramatiska situation. Här har vi en kvinna i kris som är gravid som måste hantera situationen och ja, hon lär sig att bli mer och mer kompetent med geväret och det här så att hon ska kunna hjälpa till och försvara sig och allt det här liksom, att hon har ju en hel historia där som inte gör så mycket av. Ja, hon påpekar ju det själv också en sväng i filmen. Liksom. Ja, men vi är 4 personer här. Jag vill ha talan i våra planer och allting, men sen så blir hon fortfarande typ undanstoppad utav filmskaparna. Ja, hon ville ju inte ha special treatment utan hon skulle vara en överlevare som de andra. Ja, inte en morsa liksom. Ja. Nästa gång man får se henne så sitter hon och typ plåstrar om med Roger. Ja. Liksom bara, ja. Jag tror nog nästa gång efter det så lagar hon mat. Ja, precis. Hon blev väldigt undanstoppad där i del utav filmen. Kanske har lite med dåtidens kultur att göra. 70-talets Amerika. Ja. När man får en annan tid, andra omständigheter, så att kanske det var tillräckligt ansågs vara tillräckligt modigt nog om man säger så. Precis. Men då Romero redan var modig nog att ha en svart man som hjälte i första filmen liksom. Då, han är duktig på att göra lite sådana saker. Så att Fran är så proaktiv i den här filmen, det är starkt nog. Ja, men visst. Och mycket rökning. Oh, ja. Som väldigt mycket rökning jag reagerar på. Världen har fallit samman, men de har sina cigaretter och cigarrer och allting. Cigariller och nikotinbehovet är ju definitivt där. Ja, men det är ju 70-talet så att det var ju väldigt vanligt. Fortfarande där, alltså det är vanligt idag, men alltså det just under 70-talet så röktes det ju liksom
folk rökte ju inne fortfarande och allt sånt här. Så att. Men vad tänkte jag på? Idéer till nästa gång kanske. Ja, det var väl den här spekulationen om att se på Snyders remake från 2004 var det väl. Sen har vi lite andra idéer där för ja, det blir väl ett Halloween-avsnitt och då ska vi väl välja ut något särskilt till det då. Jag tänkte det hade ju varit kul att sett den här Nightmares on Elm Street. Med tanke på att vi har ju sett en Halloween, en fredag den 13. Och då liksom avverka en sån också hade ju varit kul. Men det finns ju många filmer att välja mellan. Nej, men jag tänkte om det inte är något mer så kan jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Hej hej. Hej då.